Hallo ba! Idag är jag här med Lana. Again. Och ni får ursäkta typ bakom oss. Jag har inte hunnit städa och jag har inte hunnit packa upp från min Turkietresa. För att jag är lat. Men ni kommer säkert säga hennes video före min. För den här kommer komma ut på fredag. Den, vad blir det? 12 november. Men i alla fall, vi ska göra What's in my mouth challenge. Så den 12. Vänta. Det är 10 idag. Okej. Ja. Ja. Ska vi köra igång? Ska du inte förklara vad det är? What's in my mouth? Det kanske finns någon som inte vet vad det är. De flesta vet vad What's in my mouth är. För challenge. Det är att så här, man har en ögonbindel. Nu har vi en handduk. Halvt handduk typ. Vi har en handduk för jag hittar inte min bandana. Men och sen så ska jag stoppa in. Ja, ah, ni fattar. Så ska jag till exempel ta din telefon. Och så så ska du va? Öppna käften. Och så ska ja, så ska jag stoppa in vad det nu är. Och så ska hon gissa vad det är. Så vi kör. Okej, okay. Ska du börja? Jaha. Du ska ögonbindeln. Nej, är det jag? Om du börjar ta vad det nu är så börjar jag ju och... Ja, just det. Du får fixa det där. Jag tänkte min energidrycka. Jag står ju här, hur ska jag... Shit, jag är nervös. Det är bara att leta om du vill typ använda någonting. Va? Vad var det? Vadå? Hör du inte? Hör du vad? Okej, okay, men ser du? Den åker ner. Gör den? Lite. Ah, ja, shit sen. Ser du? Nej! Okej. Okay. Jag vet inte. Nu bara leta. Ursäkta. Lala, den åker ner. Men sitter det hårt nu? Ja, bättre. Okej. Okay. Det är bara jätta, bara ta vad fan du vill. Du får stöka ner hur mycket du vill, jag ska ändå stöka. Okej, okay, är du med? Är du beredd? Aha! Ut med tungan. Ah! Ah! Jag har gjort det. Vad fan var det? Gör det igen. Gör det igen. Gör det inte så snabbt. Ha? Igen. Är du seriös? Okay. Vänta! Är det den med ögonskuggan? Ja! Det är typ bit på det. Öppna. Vänta. Okej, det var för lätt. Nej. Inte? Okej, utan tungan. What the fuck? Igen! Åh gud, du klickade på en bild på dig. Okej. Va? Okej, klicka bild! Inget, okej. Jag kände de där uppe. Mm. Men gud. Du har jättelångt hår. Ja, jag klippte av det. Det var en sån bit ner till midjan. Jag klippte av fan allt. Okej, bit på dig, okej? Ah! Jag vet vad det är! Vadå? Jag kände det från plattången, den sladden. Nej. Igen. Kom igen, det där fallet. Nej! Jag har en ögonbindel på mig, dubbom. Okej, du får en ledtråd. Du får en ledtråd, okej? Uh-huh. Lyssna. Seriously? Vänta! Lyssna igen. Oh my god. Förlåt. Igen. Alltså nej. Det är inte så jävla lätt, Lala. Sug, okej? Okay? Sug. Okej? Okay? Men
penna, bläckpenna. Okej, okay, alltså får jag rätt för den eller hur? Alltså jag... Okej, okay, jag vet själv inte vad detta är. Så jag vet inte hur bra detta kan gå. För att, ärligt, jag har ingen aning vad detta är. Typ en, ja. What? Jag vet inte ens hur jag ska... Okej, okay, så. Typ... Öppna som om du skulle druckit någonting. Från typ en flaska. Okej? Okay. Det är inget, alltså du ska inte dricka någonting, jag lovar. Men va? Men va? Okej, okay, igen. Ja. Lite större. Men vänta. Innan den köften är okej. Okej, okay, öppna munnen stort då. Aha! Jag tror jag vet vad det är för något. Vadå? Jag känner den som satt på gitarren. Nej, jag hittade den i en liten låda. Den är blå. What? Är den blå? Det sitter inte ens någonting på gitarren. Joho! Längst upp. Jaha, den svarta grejen? Ja. Aha, nej. I en låda? Mm. Då vet jag fan inte, får jag se vad det är? Mm, för jag vet själv inte vad det är. Jag vet inte vad det här är. Jag vet inte vad det är faktiskt. Okay. Hur många var det? Tre? Två. Du ska öppna munnen och skrika det högsta du kan. Okej? Okay? Vänta, jag måste bara ut och testa. Wow! Det är halt här. Okej, okay. Okay. Det är för att du inte ska höra det, okej? Okay? Men va? Öppna munnen, du kommer döda mig. Öppna munnen och skrik det högsta du kan, okej? Okay? Nej, jag vågar inte. Okej, okay, skjuter det högsta, men skrik högt i alla fall. Jag var inte beredd. Varför ska jag skrika för? För att du ska höra, okej, okay, gör det igen. Och lite längre. Bara. Min mun då. Det där var så inte okej. Okay. Hela min käft smakar ax. Den luktar inte bara. Luktar den ax? Lala! Vänta. Alltså nej, du får ju mig att gråta. Rätt åt dig. Jag kunde dött. Jag bara, det kommer inte ut någonting! Kameran slutar filma av någon anledning. Jag ser vad du håller i. Jag vet inte, jag får ta något annat. This! Vi... Har du fått bekant? Mm. Ah, fy fan. Vadå? Du får inte massa ledtrådar och du får inte typ suga sönder grejen. Som du gjorde med allt annat. Ursäkta mig. Mamma! Okej, okay, så. Hur ska jag göra? Bit, men inte liksom igenom. Okej? Okay? Bit. Bit. Öppna. Vad är det? Jag kände den där tandläkargrejen. Alltså det är typ någon sån här pinne. Tand på tänderna. Mm-hmm. Är det den? Nej. Aha, igen då. Var det min? Mm. snälla hur det är. Igen. En gång till så får du gissa, okej? Jag vet inte. Gissa två gånger.
Ja, du får två chanser på oss. Det är någonting med papper. Mm. Jag vet inte. 100 lapp. What the fuck? Varför tar du min 100 lapp? Jag måste äta! Jag är på Det var allt. På min kanal. Och om ni vill se en fortsättning, eller vad man ska säga, fortsättning. Ja, typ fortsättning. Så finns det en på Lallas kanal. Och länk finns i beskrivningen till hennes kanal. Så stay tuned, my friends. Och drömmen är saken, fy fan. Gör det här nu, gör det att hon ska hämnas stort nu. Gör inte sånt hemma. Gör det verkligen inte, alltså jag menar det. Man mår inte bra, jag mår inte alls bra alltså. Hej då allihopa! Challenges, tags, random videos, beauty videos, oj.